Varmt välkomna till volvosweden.se och ännu en ny Youtube-video. Vad ska vi hitta på idag? Ni ser här på bordet har jag laddat upp originalstereon. Den gamla originalstereon till de här modellerna. Idag tänkte jag att vi skulle visa hur vi byter ut originalstereon emot en, vad ni ser, en dubbel DIN stereo som ligger här till vänster. Vi har sedan tidigare en video som visar hur du byter ut din originalstereo mot en enkel DIN stereo. Den kastar jag upp här uppe i hörnet och här nere i beskrivningen. Men vill ni istället ha en dubbel DIN stereo, då kommer videon här. Nu ser ni att nu har jag redan tagit bort originalstereon. Den låg ju på bordet där ute. Och hur man då får bort originalstereon, så tror jag att det finns i den här andra videon som jag la upp i hörnet här nyss. Där visar vi även, har jag för mig i alla fall, hur vi tar bort hela stereon här. Jag tänkte visa lite grann hur vi kopplar i den här stereon. Ja, det är många som undrar hur man kopplar i stereon om man har en eftermarknadsstereo nu då. Det lättaste är ju att köpa de här adaptrarna som går på de här originalkontakterna till V70 och S80. Men vill man inte spendera de pengarna, eller man inte vill ha de kontakterna, eller har svårt att få tag i de kontakterna, då kan vi göra om det här på ett sätt här. Så att idag tänkte jag vi klipper av de här kontakterna helt och hållet. Och ska göra om de här till ISO direkt. Det är det jag tänkte ni skulle få följa med här. Här ser då originalkontakterna ut på Volvo V70 och S80 som passar i originalstereon här. Men hur gör man då nu när man har en stereo som har ISO på sig här då? Nu har jag fått en tåt med mig här idag. Ni ser att det är inte färdigkopplat här. Utan idag tänkte jag vi skulle ta reda på här hur vi gör så att vi slipper de här originalkontakterna. Istället vill vi ha ISO direkt här. Det här till höger här, det är ju då högtalarkontakter, hela rubbet här. Plus och minus höger högtalare, plus och minus vänster högtalare och så vidare och så vidare. Det är den här kontakten som ger ström till stereon. Och här ser ni, här har jag ju fullt med olika grejer som jag inte ens vet vad hälften går till här. Så att idag tänkte vi skulle ta reda på det här. Ni ser ju att jag har tagit fram den här dubbel DIN stereon som vi ska koppla in idag här. Och ni ser ju även kabelhögen här bakom här. Och det går ju bara inte att trycka in den här, utan vi måste ju fixa till det här lite grann så att vi kan få rätt kabel på rätt plats. Nu finns det ju två kontakter här bak, ser ni. Den här till exempel, vi tar den här. Det är ju bara till högtalarna. Hela den här kabelhärvan är bara till högtalarna i bilen. Så den behöver vi inte gå igenom så pass mycket. Just nu i alla fall. Det som är viktigast nu, det är att få lite ström i stereon här. Och då får vi kika lite närmare på den här högen här. Och just på den här stereon här så har vi ju olika skyltar på de här kablarna. Till exempel den här står det key på, nyckel. Det betyder att har du en sån här fjärrkontroll på ratten, vilket tyvärr inte vi har, då är den där kabeln rätt så viktig och ska kopplas i rätt så att du får den här fjärrkontrollen på ratten att fungera. Parking har vi också en som heter. Det är om du har en backkamera och vill liksom ha ström till backkameran här. Då är det viktigt att du har den kabeln också där på plats. Men som vi ska koncentrera oss på idag, det är hur vi får ström i stereon. Och då har vi ju 3 stycken kablar här som alltid är standard, i stort sett alltid. Och då har vi en gul kabel. Den ska ju ge ström hela tiden. Så vi måste hitta ett ställe här som ger 12 volt hela tiden. Där ska den gula kabeln gå in i. Sen har vi en röda här borta som jag håller på att vifta med här. Den ger ju då ström till tändningen. För att du vill ju inte ha stereon igång hela tiden. För då drar ju det batteri. Då får du byta batterier och ladda batteriet. Utan man vill ju egentligen bara ha stereon igång när man startar bilen.
Så att den går till tändningen. Sen har du då den svarta, det är ju jorden då. Alla de här 3 kablarna här, eller de här 3 kablarna, de ska vi försöka hitta rätt plats på den här härvan här. Det är det vi ska mäta upp idag och kontrollera vart de ska sitta någonstans. Så där, då har vi tagit fram en multimeter här. Så att vi ser lite grann vad vi ska ha för kablar här. Och jag ska försöka ställa här så pass att... Försöka ställa det där så att ni ser här. Hoppas att ni ser att det blir något utslag där nu. Och då ska vi ha den här strömkontakten här. Och då har vi några misstänksamma kablar här som redan nu. Den här kabeln till exempel. Den är ju svart här inne. Jag tror att det ska vara jord här. Och för att mäta så att det verkligen är jord här. Sticker vi ner en pinne här i den kontakten där. Och sen sätter vi det här på ohm här. Och sen ska vi försöka röra den andra pinnen vid tändningsnyckelhålet här. Och då får vi utslag här, ser ni. Hoppas ni ser det här. Att vi får ett utslag där. Då har vi jorden där. Och då är den kabeln färdig så att säga. Då vet vi vart jorden finns någonstans här. Så där, den svarta kabeln hade vi redan gjort färdigt. Det var ju den här. Det är jorden här som går på den här. Och då ska vi ha den kabeln som ger 12 volt hela tiden. Då har jag också en liten misstänksam kabel här. Den här rackaren som går här ute i hörnet här. Den ska vi mäta för att se om den ger 12 volt hela tiden. Och vi sticker ner den där röda pinnen i den där. Och sen tar vi den här svarta pinnen på tändningsnyckeln här. Där det är metall här. Och då ska det ge 12 volt där nere, ser ni. Vi får ut 12 volt. Så att då är den också färdig. Den ger 12 volt hela tiden, den kabeln. Och sen har vi då den andra, den som ger 12 volt vid tändning. Den är ju då lite klurig här. Vi har ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 kablar att välja på här. Så att, men jag har en liten misstanke där också att den som är bredvid här, den borde nog vara 12 volt vid tändning. Så då sticker vi ner den här röda testpinnen här i. Och sen sätter vi bilen på tändningsläge nummer 2 där. Och då tar vi den här svarta testpinnen på tändningsnyckelhål där. Och då får vi genast utslag på 12 volt där. Stänger vi då av bilen här på nollan igen på tändningsnyckeln där och provar. Ja, då får vi ingenting. Det ger ett visst utslag, men det är typ ingenting där. Så att då vet vi att den kabeln här som är bredvid den här tjocka röda kabeln som är 12 volt hela tiden, den här smala här, den ger då 12 volt på tändning. Så att nu har vi tagit reda på vilka kablar som vi måste använda här för att få igång våran stereo. Så att då ska vi bara koppla i de här kablarna på rätt plats på stereons kablar. Nu när vi börjar här så vill vi ju koppla ifrån batteriet där bak i bakluckan. Så att det har vi gjort först och främst nu. Men sen så ska vi klippa av den här kabeln, tänkte jag här. Och då är det ju alltid så att man vill ju ha en liten tåt kvar på originalkabeln om man nu vill använda den. Men nu har ju en annan varit här tidigare, ser jag, och satte på såna här strömtjuvar här. Så att det kommer ju bli väldigt tajt här. Men om jag klipper den lite grann där, om jag nu skulle vilja använda den här kabeln igen, så då kanske jag kan löda på en liten kabel där sen. Så att jag tror att vi börjar med att klippa den här jordkabeln här. Den som är svart här som går. Ser ni? Hoppas ni ser att den är svart här. Men jag tror att vi klipper den röda kabeln här. Alldeles där.
Så, då har vi en liten tåt här för den röda kabeln. Jag hoppas att det här räcker nu då. Vi ska se här. Oj. Och nu tänkte jag använda såna här kontakter först och främst på de här strömkablarna. För de kan man ju faktiskt kanske behöva byta i framtiden. Möjligtvis. Men då har vi ju då jordkabeln här. Sätter vi ner den. Sådär. Ser ni? Så. Och sen då måste man ha en sån här krimptång också då som man använder. Så att då har vi satt den på den där bra där. Så ska vi försöka och klämma dit den här. Så. Sen ska vi fortsätta med den här 12 volt konstant, den här stora tjocka röda kabeln här ute i hörnet här. Den ska vi också klippa av där en sväng. Så. Då har vi krimptången igen här. Där sitter ju hur bra som helst. Då har vi också 12 volt konstant färdigt där, ser ni. Närbild där hur det ser ut nu. Då har vi då den svarta kabeln här, den är färdig. Och sen har vi då 12 volt konstant. Och sen har vi då en till kabel här som vi ska ha här. Och då är det ju den som är 12 volt på tändning. Då ser ni att den har jag ju här i handen här. Och då tar vi och knipsar den också där. Så. Och den där var ju väldigt smal, den där kabeln. Så att den där tror jag att vi tar några krympslangar på innan vi gör ordning den där. Så att den blir lite tjockare. Annars kommer den bli väldigt osäker där när det hoppar och studsar. Så där, då tar vi och knipsar av den lite grann. Så där är det bra där. Och lite krympslang på den där. Nu hade jag en sån här kontakt ifrån Jula. Jag tycker de här är lite för korta, de här rackarna egentligen. För de här måste ju liksom på samtidigt, de här. Så att vi ska försöka klippa den här lite mer. Så att vi får lite mer att köra med här. Vi får se här då. Ta lite. Sådär ja. Jag litar inte riktigt på de här Jula-kontakterna som sagt. Nu har jag satt lite eltejp som ska hålla ihop det här om den skulle lossna. Men jag tror inte det. Men om den här kontakten skulle lossna nu så då håller den här tejpen ifrån bägge ändar så att säga. Så att den alltid är ihop så här på det här viset. Sådär, då kör vi igång med 12 volt konstantkabeln här. Det är den gula här.
Och den ska då i den här röda rackaren här. I den där. Så. Och då håller vi bara i och trycker in den. Oj. Oj. Så, man får ta i lite grann. Så, då är den också klar där. Och sen då så har vi bara jorden kvar här då. Jorden kvar här. Så där, hoppas ni ser någonting. Så trycker vi in kabeln lite grann. Så där, nu sitter de ju perfekt de här. Man kan ju använda och köra lite eltejp på de här. Så att de inte lossnar med tiden. Så att det är det vi ska göra nu. Men nu har vi alla 3 kablarna här för att få igång stereon. Så vi ska prova stereon här, får vi se. Så där, vi ska prova stereon nu då. Får vi se med våra 3 kopplade kablar här. Se om den får någon ström här. Då måste vi ha tändning nummer 2 på också. Så, den verkar ju fungera hur fint som helst den här. Jajamän. Den fungerar hur bra som helst. Och så när vi stänger av tändningen, ja då slocknar ju stereon också. Det är det vi vill att den ska göra. Vi sätter på den en gång till här. Så. Jajamän. Den fungerar hur fint som helst. Vad bra. Så, då har vi fått i våra strömkablar i stereon där då. Så att då ska vi kunna fortsätta med de här högtalarkablarna här. Nu spar jag den här snutten i alla fall här, den här originalkontakten. Den får ligga lite grann på sidan där. Om man skulle vilja ha den igen. Men nu ska vi fortsätta med högtalarkontakten. Ja, nästa steg då, det är högtalarkablarna här då. Och nu tittar man lite grann på kablarna här så står det faktiskt right rear står det på den här kabeln. Plus. Och sen ska ju då den ha en minus också. Och minus är alltid den som är en rand på här. Jag undrar om ni ser det. Men det är rand på den minuskabeln här. Då är ju de här kablarna ganska så bra. De passar ju färgen ganska bra här. Så att annars så har vi ju det här enkla instruktionen här. Hur pass kablarna ska kopplas här. Så då ser man vilka färger som den här ISO-kontakten har här. Så att, men vi försöker följa färgerna så mycket det bara går här. Och håller ett litet öga på var det ska kopplas in någonstans här. Så att de här kablarna tänkte jag vi skulle löda dit. För att det här blir ju samma vilken stereo du än kommer ha här. Så det här är lite mera hållbart att löda dem helt på plats. Så att det är det vi ska göra här. Då har vi plockat fram våra lödgrejer igen. Ni har ju fått vara med på några videos där vi har fått löde. Nu har jag skaffat mig en sån här trådlös lödpenna som är lite lättare så att man inte bränner någonting här inne. Man försöker undvika det så mycket som möjligt. Så att vi ska prova den här trådlösa lödpennan. Den här köpte jag från Jula. Så den ska vi testa, får vi se om den är något bra att använda. Jag börjar med att löda dit den här till höger bak. Och då har vi ju en kabel här som sagt som står plus på.
Och minussidan, det ska vara en rand på den. Och randen har vi alldeles här, ja. Undrar om ni ser det. Så, då har vi den kabeln som det står plus på här. Och sen har vi en i samma färg. Fast den är en rand på den. Undrar om ni ser randen här om jag... Det går inte. Jag får se om jag kan visa randen sen när jag klipper av den. Men det är i alla fall en rand på den. Så att vi ska börja med de två kablarna där. Så där, då kanske ni kan se här inne nu. Hur jag har kopplat ihop båda rear right plus kablarna. Först från ISO-kabeln som ska gå till stereon sen. Och sen originalkablarna. Så att nu ska vi ta och löda den där sidan där då. Och som vanligt så använder vi lite lödpasta på här fortfarande. För att det går ju mycket bättre och få det här lödtennet att smälta in lite bättre i det här då. Om vi smetar på lite grann där. Lödtenn ifrån Biltema kör vi, det är lättast för er att få tag i. Och nu har jag satt igång den här lödpennan här. Så att den värms upp här. Ska vi se om vi kan få någon värme på den här. Så där, då ska vi löda första här nu då. Så bara sätter vi dit den där här. Sådär va. Det ser ju rätt så okej ut. Där ska vi ta lite värme på den här krympslangen här. Så att den håller sig bra där. Så. Då var vi färdiga med pluskabeln till bakre högtalaren där. Då ska vi köra minuskabeln här då. Så där, vi ska ju komma ihåg krympslangen först innan vi snurrar ihop kabeln. Så där gömmer vi den längst ner här nere. Så. Så där, då har vi nästan lödigt färdigt alla högtalarkablar här. Då har vi bara en sista kabel kvar här. Så att vi ska fixa till den och sen ska vi prova stereon, får vi se om det hörs någonting. Så där ja. Då har vi ju även fått dit den här ramen på plats nu också. Och knappen för extra ljusen där framme. Och det här fungerar ju hur fint som helst det här. Nu tog jag inte upp i videon här hur vi monterar den här ramen. Men jag tror att behöver ni ha lite tips där och se lite grann hur man gör, så kanske den här andra videon när vi kopplar in single-din-stereon. I den videon tror jag att vi visar lite grann när vi monterar ramen. Men jag hoppas ni gillar det här klippet. Tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!